Hej på er! Hej alla och välkomna! En väldigt populär video på vår kanal är när vi leker kura gömma med den här lilla gossen Batman. Och så tänkte vi, varför inte göra en ny video nu när vi har två hundar och göra en challenge utav det? Exakt. Mm-hmm. Men jag ska ju ha då Affe i mitt lag och det är Batman som är kura gömma kungen. Så jag vet inte hur det här ska gå. Ja, vi är lite favorittippade, men det är gött att vara underdog också. Okej. Yes, då gör vi så att vi har två lag, Affe och Jonna. Affe kommer söka efter Jonna, hittar Affe Jonna. Förhoppningsvis. Hittar Affe Jonna så får de poäng. Batman kommer söka efter mig, hittar han mig så får vi poäng. Först till tre poäng tänkte jag. Ja. Men vill du börja i alla fall? Ja, det är ju snällt i alla fall. Absolut, då kör vi. Är du redo? Ja. Då håller jag bäst den här tills jag har gömt dig. Tjurkika nu så att du ser vart jag är, okej? Okay? Och lova att du följer efter mig också. Lova det. Mm, det vill se. Du kommer inte ens leta, du kommer gå direkt till skafferiet och vänta efter godis. Är du sugen? Vart är mamma? Vart är mamma? Vart är mamma? Vart är mamma? Sök! Okej. Okay. Omgång ett börjar. Sök! Sök då. Sök! Det kändes som väldigt mycket hjälp när du ropade. Hallå, han är nybörjare. Ja, första omgången så fick du göra så. Nu. Vi måste påpeka också att vi har aldrig lekt hur att gömma med honom. Så nej. Det här är faktiskt första gången också. Ja. Så han är inte ens hunnit träna. Omgång två och tre får du inte ropa i början i alla fall. Bara en gång? En gång, ja. Ja. Okej, bra jobbat. Ställningen är då 1-0 till Affe och Jonna. Ja, snart 1-1 då. Men då sticker jag. Nu söker du efter pappa. Vad tror du? Alltså det här är så tråkigt när han är så... Du är för duktig på det här. Mm, tack så. Men du får inte tjuvkika, Batman. Han tjuvkikade. Tjuvkikade? Ja. Så, nu tjuvkikar han inte. Jag ser hur du lyssnar alltså. Åh, kör då! Var är pappa? Var är pappa? Ta pappa! Ta pappa! Du fuskar! Var är pappa någonstans? Är han där inne? Var är pappa? Ja, det är jag! Duktig! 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 Bra poäng till oss! Dags för omgång två och nu blir det svårare för nu har hundarna bara 30 sekunder på sig att hitta. Affe. Utan att någon säger något ljud. Affe är inte en sån tidsuppfattning. Är du redo? Nej, det här är inte. Stick iväg. Vänta, jag måste bara komma på vart det skrämmer mig. Okej, jag vet. Du vet. Jag drar. Ja, nu. Ja. Vart är mamma? Färdig! Vart är mamma? Sök. Okej, klara. Färdiga. Kör! Hitta mamma. My dog. Varför? Ja. Varför gör du så? Duktig du är. Bra jobbat. Nu har jag press på mig här i omgång två eftersom Affe hittar ju dig extremt snabbt typ på 10 sekunder. Nu ligger pressen hos dig. Du hittar pappa nu. 30 sekunder. Försök inte ens tjuvkika det. Färdig! Åh, leta efter pappa! Ta pappa!
Har du hittat mig? Ja. Bra Tusse, ja, där trodde jag du skulle fejla Tusse, för du var här först och inte ens hittade mig. Bra Tusse, nu tar vi sista omgången. Nu tar vi sista omgången. Duktig. Dags för omgång 3 och nu ska reglerna bli ännu svårare så att vi får en vinnare här. Mm. Vi kommer att gömma oss samtidigt. På hundarna samma ställe? Kommer, ja, hundarna kommer släppas ut av Tim samtidigt. Den hund som hittar oss snabbast, det här laget vinner. Ja. Yes, är du redo? Ja. Då drar vi. Färdiga. Leta. Yes, Muffe! Kongen! Nej, vi har ju vunnit en sorts stakthund! Vi vann ju Tusse! Vi har en vinnare och det är Batman och Jocke. Men jag är impad utav Affe måste jag säga. Jag är jätteimpad över dig. Sjukt duktig. Ja men det var han fan, för det var första gången. Det var jäkligt jämnt för båda var förbi dörren. Mm. Sen kände du men pappas... Men de fuskade ju lite, de letade ju tillsammans. Ja, det var lite fusk. Ja. Glöm inte att tumma upp om ni vill ha fler kryma utomhus kanske eller på andra ställen med hundarna. Och så ses vi i nästa video. Ha det bäst alla. Hej då! One. Let's go. One. One. One.